53, 53, me estem coordinator na följan på kurvan. Jag skriver det. Y är lika med x upphöjt till 2, sätter det med 2, x sätter det med 7. Där tangenten är parallell med linjen. Y är lika med 6x sätter det med 5. Va? Bestäm koordinaterna för den punkt på kurvan y är lika med x upphöjt till 2. 2x. Ah, okej. Okay. Det ska vara parallell med. Så har jag y är lika med 6x sätter det med 5. Och ni vet att k-värde på den här är 6. Så har jag k är lika med 6. Det ska vara parallell med den. Så om jag tar y prim på den, därför jag behöver k på den här då. Egentligen ju. Jag behöver i den punkten som jag har. Här är 2x, sätter jag med 2. Ja, det ska vara, och den här, 2x. Och det är lite svårt den här nu. Lite knepigt. Det ska vara 2x minus 2 är lika med 6. Därför att den här är också k. Och den här är också k. Så de är lika. Så nu om jag adderar båda led med 2 till båda då. Båda led. Så har jag 2x är lika med 8. Dividerar jag båda led med 2. Så har jag x är lika med 4. Nu hittade jag x-värde. Jag ska bara lite leta efter y-värden då. Så 4 upphöjt till 2, sätter jag med 2, multiplicerar med 4, sätter jag med 7. Så är det 16, sätter jag med 8, sätter jag med 7. Så är det 8, sätter jag med 7, det blir 1. Så min koordinat, är det den som, min koordinat är 4 och 1. Det är den som de letar efter. Förstod du inte det vad jag gjorde, så titta en gång till. Jag tror det här 23 är lite utanför, lite svårare än ni, den som ni brukar göra. Så lycka till för det.